Nästa steg är att lägga till en knapp som kan ta oss till en annan webbsida, en vanlig HTML-sida exempelvis. Och jag har kvar min scen som tidigare, men har lagt till en knapp här nere i mitten som är tänkt att fungera som en länk som tas någon annanstans. Så jag öppnar mitt ActionScript-fönster och har redan förberett lite grann. Jag har stopp och i bildspelstopp. Jag har här raden som kopplar till en händelsehanterare till min knapp. Jag har min funktion och den är fortfarande helt oförändrad. Den där förändrade innehållet i den. Och den här raden kan vara lite komplex, men det är också en av de sakerna som ibland får man läsa dem utan till eller skriva upp dem någonstans. Och bara använda helt enkelt och veta vad man ska ändra för att det ska fungera. Och där kommandot heter navigate to URL, parentes, new URL request, citationstecken och sen adressen vi vill till. Och slutparentes, komma och sen vilket fönster den här webbsidan ska öppnas i. Och det här med fönstret, det fungerar precis som när man programmerar HTML, att man kan ange att fönstret ska öppnas någon särskild stans. Och det här var en ganska långt kommando. Vi skulle kunna dela upp den på två rader egentligen, men det tjänar vi just nu ingenting på. Jag ska ändå försöka gå igenom lite grann vad de här delarna är för någonting. Om jag först plockar bort den här biten. Det här, navigate to URL, är en så kallad funktion. Och vi hade exempelvis go to and stop tidigare. Som såg ut så. Och så skrev vi in bildrutans nummer där. Navigate to URL ska inte ha in ett bildrutenummer, utan den ska ha in annan information in i funktionen. Och det den vill ha, det är det som i Flash-termer kallas för en URL-request. Jag hade kunnat skapa en URL-request på en egen rad och sen så lägga in den med lite fler kodrader. Men i de flesta fall när man bara vill ha en sån här enkel rad så kan vi skapa den inuti den här parentesen. Så en ny URL-request. Och i den här så anger jag då adressen. Och den andra inparametern till den här funktionen då är vart fönstret ska öppnas. Eller var den här webbsidan ska öppnas någonstans. Så vi har hela det här en lång funktion och den tar två stycken indata. Och i det här fallet så är faktiskt det här också en funktion som skapar en sån här URL-request. Och det här är en vanlig sträng. Så det är lite grann om uppbyggnaden av den här raden. Det viktiga för er om ni bara vill göra en enkel knapp som öppnar en URL. Det är navigate to URL, parentes, new URL request. Sen här innanför skriver ni adressen ni vill öppna. Och blank exempelvis om ni vill öppna det på ett nytt fönster eller en ny flik i er webbläsare. Jag tänkte jag kan bara prova den här snabbt och se hur det fungerar. Jag klickar på min jordglob här. Och så åker mitt Firefox dyker upp.